Jag ska läsa ett citat av dig här så får du se om du Jag älskar citat fortfarande står för det här. Jag tycker det är spännande i alla fall. Så här säger du 2013. Men vore det inte fett om du och jag skulle ingå äktenskap? Ja. Jag tycker det känns jävligt jobbigt att höra. Att du och jag skulle ingå äktenskap. Ja, det låter rätt hårt när du säger så. Det är inte min avsikt, utan det är ju mer ett konstaterande att jag hävdar att det är klart att man kan i totalitära stater så tvingar man ju folk att göra saker hela tiden, men det brukar aldrig sluta så väl. Vill man bygga någonting långsiktigt och någonting som människor på riktigt tror på och känner för, då måste det ju ske på frivillig grund på något sätt. Just det. Eller? Ja, men absolut. Det är ju ingen men ologisk slutsats på något sätt. Och jag förstår vad du menar, för att jag tänkte då. på det. När jag har lyssnat mycket på intervjuer med dig så upplever jag att plötsligt så fick jag syn på någonting som jag tyckte var spännande. Och jag uppfattar dig som en ganska sentimental och romantisk person. Ja. Det är ju sant. Så tänker jag. Ja, men du tänker klokt. Jag tror att du har rätt. Om du och jag skulle ingå äktenskap. Om du och jag skulle ingå äktenskap och vi ska bo tillsammans och att vi då måste komma överens om gemensamma regler för det. Så det är ganska lätt fixat i det här avseendet. Absolut. Det är det jag är nyfiken på, vad det ska innehålla. Ja. Alltså jag gör mycket hårdare prioriteringar kring vad jag ska göra, vilka sammanhang man ställer upp. Så här, jag är absolut kompromissinriktad. Hela mitt väsen är kompromiss. Inte i alla sammanhang naturligtvis, men när jag tycker någonting. Det låter jättesexigt. Det är faktiskt ganska sexigt. Det är kul att få säga ja istället för nej ibland. Tack för att du var med i Hur kan vi, Jimmy Åkesson. Tack så hemskt mycket. Om jag hade varit chef så hade jag lagt ner den här jävla skitkanalen. Tack.